Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Vinterjulkalendern. Och idag tänkte jag att vi kunde vara ute lite och snacka med varandra bara. Jag kan snacka om en grej som hände mig igår. Och det var att jag var inne på App Store på min iPhone. Och så sökte jag på tidsmaskin, liksom, för att jag hade astråkigt. Jag bara går runt lite här. Så hittade jag faktiskt en app som hette Tidsmaskin. Så jag laddade ner den för att ha lite roligt med den. Men jag fattar inte riktigt hur den fungerade. Och just det, idag är det väl 21 december. Just det, ja det är det. Idag är det ju tänkt att jorden ska gå under för att Maya-kalendern har tagit slut. Men som ni ser så är allt under kontroll här på jorden. Ingenting händer. Inte ett smack. Det regnar ju fan meteoriter över hela jävla himlen. Vi måste ju för fan fly. Fan. Jävla skönt. Allt var fan på riktigt. Just det, jag har ju för fan tidsmaskin i telefonen. Okej, okay. Vad fan gör man nu då? Nu är bara att trycka på 20:e så åker vi tillbaka till datum. Vi gör det. Fan. Det funkar! Tidsmaskinen funkar! Titta på titeln! Jag är fan tillbaka på 20 december! Det kanske inte är så bra egentligen. Hur kommer jag vidare till 22 december nu då?